Bir şey sallanıyor mu? Fanta. Al filan fanta. Ben bir şey sallanıyor. Al sen de. Siz görürseniz de her zaman kullanıyorum. Asla. Firmak yapmak. Bir yer aramıyorum. Al firmak oluyordu bu ay. Ben sana aslan konuyu. Där jag tror Aslan, han är 5 månader. Och han är en collie. Och han har jättegullig nos. Och jättefina öron. Här går man in alltid med hunden. Så kickar man antagligen på en knapp här någonstans. Det är så sämre. Vad det låter. Oj. Klipp honom. Använder man alltså. Ja, okej, men även filma nu istället. Koncentration. Alltså, vad gör du nu? Det är, jag tycker att det är viktigt att man har koll. Alltså, vad gör du, Emily? Jag tycker att det är viktigt att man har koll på vad sin hund gör. Och den verkligen får vara med. Och se vad det är som händer. Så. Alltså, titta, då öppnar jag dörren. Emily, har du lossnat han var? Nej. Aslan, Ebba fick upp dörren. Kom Aslan. Kom och med sin hunden in. Aslan. Så man även ger hunden en liten belöning genom att slappa den lite på huvudet. Duktigt! Det är väldigt bra ut på plats. Alltså, har du tre på knappen? Min hund sa det innan. Men vad har du tyckt att jag vill låta min hund göra det? Hoppa runt där. Alltså, vill du? Lukta lite med titta här, Alltså. Titta! Titta! Titta, det är kul att leka här, förstås. Det är kul när man väntar på att hitta att du vill göra någonting att göra. Sen brukar jag ropa lite på att han så här med sin hund. Så ställer man sig då här och trycker dit man ska. Vi ska till 4, 2. Här är jag, Aslan. Aslan, ska du titta in i kameran? Titta, ska vi posa lite här? Nu blir man rödklissen. Här är jag, Aslan. Man gillar egentligen inte att åka hiss. Men om man har någon sån lugnande person som Aslan med sig så klarar det ju väldigt fint. Personen. Han är så duktig. Personen, va? Så går vi, ja, person, så kommer vi av. Här, Emily, ser du det? Här är ett par stövlar. Då kan man även hämta inspiration. Det är så kan man ju titta på stövlarna och så får man... Vilken är naturnära fyr av jag föredrar alltså militärgrön i höst. Sen, gärna håll kopplen avslappnat så här. Lite löst här. Känner du inte att liksom, det ska kännas avslappnat så här? Ha! Ska kunna ha dansa runt liksom och känna sig fri med boven? Och här återkommer stövlarna igen. Stövlarna är en viktig inspirationskälla nu till hösten. Tycker jag. Ja, i höstmodet. Sen väljer man gärna en hund med ungefär samma färg som en själv. Så det är jag och Aslan. Och man, alltså vi passar ganska bra ihop om man tänker så. Det är ganska viktigt att tänka på tycker jag då när man har en hund. Att den liksom matchar till sitt eget utseende. Så det passar ihop. Yes. När man kommer hem med hunden så kan man ge lite vatten. Har du lärt dig öppna dörren nu? Du får vara besnöjd. Så. Titta nu Aslan måste lägga sig ner. Och då accepterar jag hans kvinnlighet fullt upp. Och bara för att du är kissnödig så behöver du inte. Så nu är det hunden. Då talar man lugnt med hunden. Berätta för honom. Emily är kissnödig. Emily måste gå och kissa. Men Aslan vill inte berätta. Vad jag vill. Man tittar gulligt på mig. Då ser man ju att han älskar mig. Du vet det redan. Ja, vi klickade liksom i första stund. Titta vad gullig han är. Ser här. Och så kan man sätta mig och Aslan bredvid varandra. Så kan ni se att vi ändå är ganska lika. Aslan, titta du. Aslan. Kom. Aslan. Titta så. Så kan man liksom. Kolla, ser ni? Oj. Aslan. Så. Så får du inte byta. Det är viktigt att man lär sig mycket också tycker jag. Inte byta. Från första stund. Men det är någon viktig nolltolerans på det. Alltså, bytmärken, titta här. Alltså, det var väldigt fint tält också. Jag kan öppna dörren. Till hösten. Eller har du glömt bort hur man gör? Alltså, man gör så här, du går så här. Men Emily! Du motor. Så trycker du ner så här ett handtag. Och sen så öppnar du. Jag tänker inte att kommentera. Alltså, titta här. Så klappar man Aslan. Och sen Aslan, berättar man för Aslan, du ska gå in. Aslan, kommer du?
titta. Och eftersom jag har byggt, han har byggt upp en, eller vi har byggt upp en vänskap oss emellan då alltså, så förstår Aslan att nej, det är inte okej att inte göra som jag säger. Och sen så kan jag fortsätta i stegen då. Att, ja, jag tycker att det är viktigt att man tar hand om sin hund. Och lyssna på vad hunden vill. För det är hunden som betyder allt. Aslan, vill du säga någonting? Nej, vill han inte. Och då accepterar jag det, självklart. Så, det var något från min hundskola. Puss och hälsa.